fall, idag är jag hemma hos Therese Lindgren. Yes! Välkommen hit. Tack så jättemycket. Och jag ska göra lite råa mellanmål och bjuda på här. Så att jag gjorde det på din kanal alldeles nyss. Och det var jättekul, verkligen. Ja, alla fick 10 av 10. Yes, jag kan koppla av. Nej, det är du som fortsätter pressen. Ja, nu fortsätter jag. Men, så nu kör vi igång. Och du, för jag är ju också lite råfodrare nu, eller hur? Yes. Ja. Testat i en månad, ja. Det är jättebra. Hur tycker du att det går då? Det går bra. Det går bra. Men jag är inte riktigt van att planera så. Nej. Alltså som jag berättade att jag har köpt så här frukt som inte är helt mogen i butiken och då gör ont i magen och äter något, lite sådär. Ja, ja just det. Nej, det är ju det som är lite utmaningen, att man ska hitta mogen frukt och man ska liksom planera och lite sådär liksom. Men det gäller att komma in i tänket och det är så värt att bara fortsätta, för att det kan vara lite tufft i början, men sen så när man väl är inne i det så är det så mycket enklare att äta på det här sättet. Jag menar, vi behöver liksom inte hålla på och stå i all evighet och koka maten och slänga in i ugnen, svettas ihjäl. Nej, men faktiskt, ja, det går jättebra. Och sen gå runt och vara uttorkade och känna oss tunga efter maten. Och man behöver ju inte det liksom. Nej. Så att, varför ska man göra det? Så att vi tänkte göra lite lätta mellanmål. Och de här grejerna kan ju självklart ha liksom, det är perfekta frukostar. Som till exempel gröten, jag ska bara visa er liksom. Jag gjorde gröt på hennes kanal där innan. Blomkålsgröt, det här är ju liksom perfekt frukost liksom. Eller liksom yoghurt eller zucchini-macka som jag har käkat lite på här också. Alltså det är så enkla grejer liksom. Så, ja. Så att vi fortsätter på enkelheten här. Så nu tänkte jag börja med en chokladkräm. Och chokladkrämen, choklad- och zucchini-kräm. Vi börjar lägga i lite sötning i form av dadlar. Ni vet att jag gillar att söta med dadlar, men man kan söta med någonting annat om man vill också. Men krämigheten får du från dadlar, så att använd dadlar och kör på färska dadlar också. Det är så konstigt, choklad och zucchinikräm. Ja, det låter lite knäppt. Ja, det låter men knäppt. Det är precis som blomkålsgröt, det låter ju också knäppt. Ja. Liksom. Men det kan vara lite knäppt, för det smakar väldigt gott liksom. Gör det. Så att här har jag zucchini, och eftersom jag inte har så jättestark matfärde så har jag skalad zucchini. Har du i skalet så, alltså medan det mixas ju ner annars, så att, ja. Då känner man inte så mycket smak av det, för zucchini ska smaka inte så himla gott i sig annars liksom. Så att, men vi kör skalad zucchini och sen så dadlar. Och sen kommer jag köra karottpulver. Jag får vänta händer. Vad heter det? Karottpulver. Vad är det? Det är växtsats. Jag provar. Ja, gör det. Blöta händer från zucchini. Åh, men gud. Det är helt sjukt, va? Nej men gud, hur ska vi göra? Vi kan ta papper kanske. Alltså jag menar, jag har badminton händer, jag ska klara det här. Min tränare får inte se det här. Okej, vi tar disktrasa. Vi tar disktrasa. Jag ska krama ur den lite först. Ja, just den där. Jag är helt slut nu efter den här himla karobben. Och ni som undrar vad karobbe, eller du som frågar här, det är så här, det växer på träd som små poddar, det är egentligen inte släkt med kakao. Det är inget koffein i det, det smakar typ som kakao fast det är lite sötare, lite karamellaktig smak och lite så här kaffeaktigt nästan. Så det är jättegott verkligen, lite så här mildare, lite mjölkchokladaktigt, så man kan säga att det här blir som en mjölkchokladkräm då. Så det är väldigt gott, men nu kör vi det här. Tillsammans med andra. Och sen tar vi lite det här. Nu är det så här faktiskt att här har vi 3 ingredienser. Du behöver egentligen inte mer. Men vill du spetsa till den här chokladkrämen lite, så tar du också lite vaniljpulver. Så gott. För det är vaniljpulver och choklad. Halleluja. Halleluja, halleluja, halleluja. Och så tar vi också lite salt, bara för att liksom det tar fram det bästa ur de söta smakerna. Så att nu tänkte jag att vi sätter på matberedaren. Så. Så, och sen så när man har kört runt lite så kan man ta lite vatten också, beroende på hur tjock man vill ha. Det är bara att ösa på lite. Eller så vill man ha den väldigt, väldigt tjock, och tar man kanske inte vatten. Det beror lite på hur mogen din zucchini är också. Är zucchini väldigt mogen så behöver du kanske inte något vatten. Är zucchini ganska hård som den här var så behöver du lite mer vatten. Så där. Chokladkrämen är klar. Så enkelt var det. Så att jag tänkte att jag häller upp den här, så ska du få smaka lite. Wow. Och jag också till och med. Faktiskt. Är det här som en efterrätt kan man säga? Det här är perfekt mellanmål skulle jag vilja säga. Eller efterrätt också. Man kan äta det som efterrätt. Eller om du vill ha det liksom, alltså du kan äta det här till frukost, det är ju bara nyttiga ingredienser. Jag menar, zucchini är jättenyttigt, dadlar är jättenyttigt, kakao eller karobpulver har ju, ja du kan ju använda kakao också istället för karob, glömde jag säga där också.
Det är också jättenyttigt, mycket antioxidanter och sådär liksom. Så att det här är ju rena hälsobomben liksom. Så det jag tänkte göra nu, det är att jag toppar med lite hallon. Och det här är ju valfritt, men jag menar, om ni ser här, det är ju nice att ha liksom någon färgklick att toppa med. Så att du kan ju ta liksom någon annan frukt, så kan ha lite mango eller vad du nu vill ha. Eller så tar du ingenting alls. Det är upp till dig. Så att vi tar och toppar med lite hallon här. Och sen så har jag såna här också, krossade kakaobönor, kakaonips heter det. Mm. Så kan man ta lite, så får man lite schysst crunch här också. Så här enkelt var det att göra chokladkräm. Så att nu tänkte jag att du och jag ska smaka lite här. Jag är redo. Ja, då är jag också redo, vi kör. Halleluja. Mm. Så god för de här. Ja. Shit, käka på. Och det här är ju så nyttigt, så man kan ju liksom, alltså det här kan man äta varje dag. Mm. Och det är så gott. Jag smakar inte alls zucchini. Nej visst. Zucchini är bara det som liksom utfyllnad. Och det är en väldigt bra konsistens också. Många brukar göra så här chokladpudding med typ avokado och sånt där. Men det är så tungt och det här är mer lätt liksom. Och man får energi direkt och det är inte så fett och ja. Jättegott med den där nipsen på. Så blir det lite så här crunchigt. Gud vad gott. Eller hur? Riktigt bra. Så, nu har vi gjort chokladkrämen. Så att vi ska göra en fantastiskt god dricka nu. Som är lite värmande också eftersom vi kommer ha grönt te. Så här har jag grönt te, du kan ha vilket grönt te du vill. Du kan nämna annat te också. Men eftersom jag vill ha grönt te så tar jag grönt te helt enkelt. Så att det häller jag ner i min matledare. Och det här ska vi, oops. Är allt te rå? Te är ju inte rå egentligen. Nej. Så att... Eller torkningsprocessen kan ju vara rå, men man har ju varmt vatten när man gör te. Man kan ju göra sån här grej, man tar liksom lite halvt ljummet vatten och så får det stå väldigt länge liksom. Mm. Men ja, men det här kanske var typ, när jag kokar te brukar ha någonstans mellan typ, ja, runt 60, 70, 80 grader liksom. Inte 100 grader brukar jag ta, men yes. Så att vi börjar med att lägga i teet i matbrädan, eller så tar du stavmixen. Ni vet att jag gillar att använda min stavmixen när jag är hemma, men jag hade inte med mig den idag. Så att då får vi köra på matbredare och det går ju lika bra också. Det bara kan bli lite mer konstigt. Disk, men ja. Vissa gillar ju disk. Det här verkar så konstigt tycker jag. Ja, det här är konstigt. Men det är väldigt gott. Ja. Så att nu kör vi igång här. Så, det här är ju gott som det är nu. Men vill man ha lite extra förstärkning så ska man ta... Så ska man ta moringapulver. För moringa smakar lite te och lite grönt teaktigt. Och moringa, det är extremt hälsosamt. Det har jätte höga nivåer av kalcium, magnesium och järn. Så att vet man att man ligger lite lågt på mineraler, köp det här istället för att köpa mineraltillskott liksom. Luktar? Mm. Det luktar gott. Visst luktar lite teaktigt liksom. Ja, det gör det. Man kan ha lite så här matchapulver och sånt också, men jag gillar moringa väldigt mycket det här. Så att jag kör i lite moringa här. Så. Och så blir det ju grönt också. Jag menar grönt te, det borde ju vara grönt. Eller hur, det ska ju inte vara så här beige. Ja. Då kör vi igen här. Sådär. Nu har vi grönt te deluxe liksom. Sådär. Jag vet inte ens, gillar du grönt te? Alla gör inte. Ja, men det är bra att du är en tedrickare. Då ska du få smaka på det här och se vad du tycker. Jag ska bara visa er här. Kolla. Det här är lite matigare än att bara dricka te. Och det är lite sötare och det är liksom... Det är väldigt gott liksom. Mm. Var det gott? Ja, det är jättegott smaken. Ja. Den var jättegod. Jag trodde verkligen inte det. Mm. Alltså jag trodde jag såhär, åh nej, det här kommer nog inte smaka så gott. Men det här var jättegott. Ja, vad kul. Mm. Som en krämig dryck liksom, helt enkelt. Det är perfekt om man bara vill ha lite såhär eftermiddagskick liksom. Eller, ja. Jättegott eller på morgonen. Med moringa. Heter det så? Ja, moringa. Jättegott. Mm. Så det är verkligen en superfood som alla borde ha hemma. Om det är något såhär liksom... Alltså egentligen, visst man kan få allting från frukt och grönsaker och det är det bästa man får i sin vätskerika form. Men vissa så här gröna pulver, alltså det är så extremt koncentrerat med näring i dem. Så att det är väldigt enkelt att bara kunna skiffla i lite ibland så här. Mm. Ja, så att man kan ha vetegräs eller kongräs också i det här liksom. Och, ja. Men moringa som sagt, det har lite så här tesmak så att det passar väldigt bra. Man förstärker den gröna tesmaken lite tycker jag när man har det i liksom. Verkligen. Yes. Super! Så,
då har vi en grej till vi ska göra och det är en härligt god äpple- och morotssallad. Och det låter inte kanske jättegott, och, ja, men det här är super super gott och det är sött och det är energigivande och ja, det är bara så här perfekt helt enkelt. Så att jag börjar med att skala äpplena, för att äppleskal, det är inte så kul att tugga på. Så men är det nyttigt eller är det onyttigt? Det är det. Det är löjligt nyttigt med äppleskal. Men grejen är att jag brukar faktiskt inte slänga äppleskalen, utan jag brukar stoppa ner med juicemaskinen. Mm. Då pressar man ju ut den nyttiga sidan också, så att det är faktiskt väldigt bra. Så att man behöver inte slänga äppleskalen, köra ner dem i juicemaskinen om du har en. Eller så kan du köra ner dem i mixen också om du har en smoothie eller någon sås eller röra eller någonting så här. Så ja. Men du har ju köpt mycket råfår nu, Therese, så att, om man säger så här, vad är det godaste du har ätit än så länge liksom? Om du har någon favoriträtt, någonting som du brukar äta eller mycket av liksom? Jag har gjort en slags röra som nästan blir som någon slags färs. Man blödlägger valnötter över natten och sen så mixar man det med lite så här soltorkade tomater och lite krydda. Det blir jättegott. Som en tacofärs ungefär? Precis, så käkar man det. Det tycker jag var jättegott. Ja, det låter jättegott. Men sen så, jag gillar också, har jag kommit fram till, att jag gillar när, att bara äta så här, bara äta vattenmelon. Ja. Eller bara äta så här 8 stycken bananer. Eller äta så här 5 stycken mangos. Det är bra för min mage. Mm, det är det verkligen liksom. Det är jätteskonsamt för magen och bara liksom, ju färre ingredienser desto bättre egentligen är det ju faktiskt. Ja, det är så för alla. Ja, jo, men alltså kroppen kan inte liksom ta hand om för mycket på en gång, utan hjärnan signalerar magen vad den får liksom. Och är det liksom smaker som ni inte känner igen, så blir det kaos här nere också liksom. Mm. Och blandar man för mycket grejer så kan man liksom inte utskilja de smakerna helt enkelt. Jag har ett blogginlägg om det, jag kan länka det där nere om ni vill det sen. Oh. Så då ska vi se, nu har jag skalat min morot här också. Så nu har vi skalat äpple. Nu får jag stå så här. Hej, hej. Ja, men jag får stå lite böjd här så att ni ser mig. Jag har skalat äpple och jag har skalat morot. Så att det jag kommer göra är att jag ska finriva moroten och grovriva äpplet. Det är väldigt viktigt att man finriver moroten, för att annars blir den bara hård och giftig och blir att tugga på. Så att det jag gör, finriver den helt enkelt. Och äpplet, det ska du inte finriva, för då blir det för mycket vätska. Så att vi kör på här. Men tror du att vi kommer fortsätta med råfod sen? För du skulle köra en månad nu, va? Precis. Ja, precis. Men det tror jag att jag kommer göra. Inte liksom 100% råfod. Nej. Men jag kommer äta mer. Alltså äta ett helt mål råfod då och då liksom. Mm. Yes. Jag känner att jag mår bra utav det. Ja. Och som jag sa på den videon som vi gjorde på min kanal också. Mm. Att min hy har blivit så mycket bättre. Ja. Jag känner mig piggare. Ja. Jag får i mig mycket, mycket mer vätska också. Ja. Jag är ganska dålig på bara att dricka vatten. Ja, just det. Men jag äter så mycket frukt och grönsaker och sådär, så att det blir mycket mer. Och på tal om vatten. Vattnet i Stockholm, det smakar ju inte gott alltså. Är det så? Nej, jag tycker det är jätteäckligt alltså. Alltså jag, när jag skulle dricka vatten mår jag bara. Är det sann? Så jag får såhär pressa i citron och ja, typ. Men sen är det också lite att jag har en filterkanna hemma som filtrerar vatten också. Och då blir det väldigt okej. Jag vet inte. Alltså det händer ju någonting med det, för att det är en stor skillnad är det faktiskt. Ja. Jag märker väldigt stor skillnad, men sen om det liksom funkar till 150 vet man ju inte, men vattnet känns lite lättare. Mm. Men vattnet här i Stockholm, det tyckte jag inte var gott alltså. Nej, då är det säkert därför jag har svårt att dricka vatten då. Ja. Det är så äckligt. Ja, visst. Men sen är det också lite det här med råfod, och man behöver inte vara 100% liksom, utan det är nästan bättre att inte vara 100%, för att är man 100% så går man och tänker på mat hela tiden. Det blir en mellansplanering och man blir strikt och man sitter på en restaurang och bara, jag vill ha en sallad med ingen dressing och ingen quinoa. Och så sitter man där med lite blad och bara, vad ska jag bli med på? Ja, exakt. Så det är bättre att bara tänka rejält. Alltså, det är viktigt att äta ordentligt liksom. Ta lite quinoa eller lite potatis, eller det är ingenting som kommer döda dig liksom, eller så. Nej. Sen om man mår bäst av råfod, det är en annan sak liksom, men man behöver ju inte, man faller ju inte sin hälsa om man skulle bryta liksom och käka lite annat någon gång eller så. Det gör man absolut inte. Nej. Så det var
Nej, vad var moroten? Nu tar vi äpplet. Och det groder dig. Så här kommer gå mycket snabbare. Och äpple är ju inte lika hårt som moroten heller. Så nu kör äpplet. Har du någon favoritäpple? Någon sort? Ja. Oj. Det är en bra fråga. Alltså, de här som kommer på anlisäpplen heter de. De tycker jag är väldigt, väldigt goda. Som kommer nu på hösten. Och sen även... Det finns något äpple som är typ grönt, blanche eller någonting heter det, som också är så här svenskt sommaräpple som också är så här svenskt sommaräpple som är super super gott liksom. Och, men sen när man inte har de här svenska äpplena så gillar jag ju Granny Smith väldigt mycket, för att jag använder dem mycket i matlagning, tycker jag det är väldigt gott att ha i sallader till exempel, och riva ner i sallad. Aha. Eller i juicer tycker jag det är jättegott också. Det är lite hårt att äta, man tar bort skalet då, i så fall om man äter det liksom. Men Granny Smith, och sen, ja, jag är väldigt noga med att äpplen ska vara ekologiska också, och det tycker jag att alla ska vara. Alltså jag menar, äpple är bland det mest besprutade som finns liksom, så ja, var noga med att ni köper äpplen ekologiska liksom. Så, äpplet är rivet, moroten är riven, jag får börja med lite så ni ser mig. Och här så har jag kokosolja som jag har smält, och det är inte så mycket kokosolja, det är bara någon typ 2 teskedar. Så att... Det gör faktiskt ganska mycket till den här salladen. Det gör att mjuka upp moroten lite. Gör att smakerna blandar sig lite extra. Och det tar upp väldigt goda smaker från kryddningen här också, som jag till slut ska tillsätta. Så, här har vi äpple och morötter. Och sen så tog jag även lite kanel här också. Och sen ska vi också ta i lite kokossocker. Och kokossocker, har ni inte det hemma, ta bara liksom... Alltså ni kan ta vilken sötning ni vill, ni kan mosa dadlar, ni kan ta lite honung, ni kan ta lite lönnsirap eller vad ni vill liksom. Så att, ta bara lite kanel och kokossocker, och ni kan ta ganska mycket kanel, för att det är liksom, ja, det är kanel, det är jättegott att ta mycket av det här sättet. Så att, du gillar ingefära, antar jag. Yes, ja, jag yes, det gör det. För då tar vi ingefära här, ska vi se, det bara den här kroppen tror jag. Men gud, vilken blandning. Jag vet, det här är så himla gott. Det är som en sallad, men ändå som en efterrätt liksom. Jaha. Så att jag bara tar ingefära, och köp ekologisk ingefära, använd skalet, det är jättenyttigt. Jaha. Så kan vi bara riva i lite. Oj, jag brukar alltid skala den, men det behöver man inte om man köper ekologiskt. Nej, absolut inte. Det är, de flesta nyttigheterna sitter faktiskt i skalet liksom. Oj. Det kan vara bra med sig. Och det är ju mycket enklare också, jag menar, att orka skala den liksom. Ja, exakt. Det är ju alltid jobbigt. Ja, visst. Det är så mycket enklare att köra oskalad. Ja. Och det är samma sak egentligen med morötter också, så du behöver inte skala morötterna. Det mesta sitter ju i, av näringen sitter ju liksom i skalet. Ja. Men sen så smakar skalet på morötterna lite bitter liksom. Mm. Så att, ja, jag brukar ändå skala liksom, men ibland så skalar jag inte. Men det beror lite på hur tjockt skalet är också liksom. Så där, då tar vi en sked och så bara rör vi runt det här. Och se till nu att ni verkligen trycker, att ni liksom verkligen masserar in kokosoljan i frukten och morötterna här. Så att det verkligen blandas. Så där ska vi se om vi har gojsat in det här ordentligt, för man måste verkligen trycka. Och det här får gärna stå till sig lite också, så blir det ännu godare, liksom kommer smakerna fram ännu mer. Men nu till det, så tänkte jag att du ska få smaka på det här. Äter du den bara så där, eller brukar du äta den på något annat sätt? Alltså med någonting annat, eller äter du den bara så här? Jag tycker det är gott att ha bara som ett litet mellanmål, bara lite som ett... Åh gud, vad god den var! Ja, jag tycker det, vad kul! Jättegod! Ja, vad roligt! Men gud, vad saftigt det var. Mm. Ja, det blir väldigt saftigt. Mums. Det är nästan som att det smälter i munnen. Mm. Ja, visst. Och visst blir det lite mjukare också så här med kokosoljan. Det händer någonting liksom. Mm. Man kan inte fatta att det är råa morötter här liksom. Nej, åh gud vad god. Mm. Det är så gott med kanel också. Ja, visst. Man kan ju ha ännu mer kanel här, känner jag också. Så det var alla mellanmål jag hade idag. Och det var jättekul att få gästa dig. Få stå i ett nytt kök, få lite sällskap och få bara någon som testar recepten, helt enkelt. Det är jätteroligt. Tack så jättemycket för att du fick komma. Och glöm inte att prenumerera och gå in på Theres kanal också. Så får ni se lite fler videos helt enkelt. Och så har jag ju gjort lite mellanmål på hennes kanal också, så ni får ta och titta in. Så att, ja, vad säger vi? Säger vi hej då? Ja, ja, tack. Och jag länkar hennes grejer där nere också. Yes, för där har vi gjort en video på, alltså när vi gör ännu fler mellanmål. Exakt. Kolla på den. Kolla på den.